Testet omfattar 3-5 nivåer av 4 minuters arbete med en ökad belastning för varje nivå. Hjärtfrekvens monitoreras under arbetet och efter varje steg tas blodprov i örat för analys av mjölksyra. Grad av upplevd ansträngning skattas under den en minut långa paus som är mellan varje steg. Det följande steget som genomförs är på en högre belastning.